inför alltså runt 1000 personer som bara älskar det man gör. Det är som att man går in i någon slags trans när man står där. Och när man kommer av så är det som att oj, vad hände? Man hinner inte riktigt reflektera över vad som händer. Du växer varje vecka för mig. Ja, du är bäst hittills ikväll. Tack! Det finns ingenting som gör mig så glad som att stå på den där scenen. Så jag hoppas att folk där ute ser hur lycklig och glad jag är när jag står där. Och nu står hon där för att sjunga Alanis Morissettes Ironic. An old man turned 98. He won a lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon 2 minutes too late. Isn't it ironic? Don't you think? It's like up in your face. Isn't it ironic? Don't you think? A little too ironic. I really do think it's like Alanis Morissette.